Så att jag är inte det minsta orolig för hur framtiden ser ut. Jag ser att det är just på framtiden. Jag tycker det ska bli otroligt kul. Att 5600 spelare tar sig till Vegas för att spela VM beror på internetpokerns framväxt. Det är internet som har fått pokern att bli stor. Och på de 6 år som man kunnat spela poker på internet så har antalet spelare mångdubblats flera gånger om. Jag tror inte ens spelbolagen själva vågade hoppas på att det skulle gå så här snabbt och att det skulle bli så här stort. Världens största pokersajt, Party Poker, de hade intäkter på 4,5 miljarder kronor förra året. Av det var mer än hälften ren vinst. Det fina med nätpokern är att den alltid är tillgänglig. Nätet stänger aldrig. Och det finns alltid massor av dåliga spelare, eller fiskar som man kallar dem, som är beredda att spela bort sina pengar. Idag räknar man med att cirka 3 miljoner människor världen över spelar poker på internet regelbundet. Kan jag vinna i några potter? Ja, här har det gått lite dåligt till att börja med, men vi vänder ganska snabbt. Det kan ju gå mer neråt i för sig ganska snabbt också. Men... vad är det för bord ni spelar på då? Jag spelar cash game bord. De andra spelar ut turneringar eller bossar. Enbordsturneringar. Nätgrinden igång igen alltså. Bo Silstedt är på internet känd under namnet Legato. Innan han blev pokerspelare på heltid så arbetade han som civilingenjör. Sen några månader tillbaka så hyr han ett hus i Vegas där många andra svenskar också bor nu under VM-turneringen. Det här, det är en alldeles vanlig frukost hemma hos Bo. Det är 4 turneringar samtidigt. Ja, jag hade en 15, men den åkte jag ut ur tyvärr. Jag ser ändå fler när jag är hemma när jag stationerar datorn. Det är 2 skärmar så då får man lite bättre överblick. Alltså man blir inte riktigt lika bra på varje enkelt bord, men i alla fall jag tjänar bättre pengar. Alltså man tjänar lite mindre på varje enkelt bord, men totalen blir bättre liksom. Raimi till exempel spelar no limit cash game, men det är svårare att köra jättemånga än det att köra turneringar. Man spelar fler potter då, så det blir... Precis. Det kan bli lite struligt om man har för många bord och man har för många potter igång. Man måste hinna tänka också varje pott. Bosse, vad får du för pris för den här i månaden? 2000. Dollars. $2000. Det är ingen som har bott här innan mig. Det känns ju helt ny och fräsch. Mm, det är helt nytt. Hur mycket tjänar du på din poker? Ja, det är en svår fråga. Det är väldigt, väldigt olika. Alltså. Men, 30 000 en dålig månad och 200 000 en bra månad. Som man tjänar kanske. Kronor pratar jag nu, inte dollar. Det finns ju de som tjänar betydligt mer än så. Vilka summor handlar det om för dig på, om man tar som en vanlig arbetsdag? Liksom? Vad kan du vinna och vad kan du förlora på en dag? Jag kan väl vinna och förlora. Ja, i alla fall minst upp till 500 000 om dagen. Alltså... stora dagar. Sen är det vissa dagar självklart. Alltså majoriteten av alla dagar kanske det inte händer någonting på. Men man har ju dagar när man vinner och förlorar upp och ibland över 500 000 kronor i alla fall. Vad är det mesta du har vunnit på en dag? På poker så är det väl
$110,000 eller något sånt. Erik Hagström, bara 22 år gammal, men redan ett beryktat namn inom pokervärlden. Vad är det för liksom, nivå du går in och spelar på här nu då? Som 17-åring började han spela poker på heltid. Och han har prytt omslagen på nästan alla internationella pokertidningar. Nu kommer jag spela 200-400. Han är nämligen en av dem som tjänat mest pengar i världen på internetpoker. Nu under VM så har han flyttat in kontoret på hotellet Bellagio under en månad. Flickvännen Josefin fick också komma med. Det är väl en relativt hög nivå. I alla fall online, vi ska se om det finns några spelare. Det kan vara lite trubbel, en del vill inte spela. Hur menar du? När man får ett rykte om att vara en okej spelare så finns det ju ganska många som försöker undvika de som är bra. Och spelar ju hellre mot sådana som är dåliga. Så det är absolut så som det fungerar för mig. Nu till exempel så satt alla tre ut. Alltså, de vill inte spela med mig. Tilta mig inte. Hallå? No? Who is this? Is there a party for us? Well, give me a call if you guys are still interested in doing it either tonight or tomorrow, and I'll take care of it. Bokat hela nattklubben i förra veckan. Ayan Alsancak är en annan som tjänat mycket pengar på internet. Han bor här, i den största sviten på det hippaste hotellet i hela Vegas, ihop med några kompisar. Och här bor de alldeles gratis. Hotellet betalar allt för dem eftersom de är stora kunder på hotellets kasino. Och storspelarna, det är något man slåss om här i Vegas. Fan, de ringer alltså. Vad är det med dem? Vad är det med det stället? Hallå? Tilta mig inte alltså. Hallå? Nej, det är inte William. Who is this? Kan du tänka dig något bättre tillvaro än att vara... Och var pokerproffs? Nej. När alla andra åkte till Las Vegas för att spela VM så fick Mikael Turitz stanna hemma. För att komma in på kasinorna i Vegas så måste man vara 21 år gammal. Och Turitz, han hade några månader kvar dit. Men nu, jag fyller ju 27 november nu så att det blir december. En $15,000 turnering på... som heter Five Diamond Classics på Bellagio. Turitz, Ayan och Erik har förutom att de spelar poker det gemensamt att de spelar på det mesta som rör sig. Ibland ifall det är någon rolig fotbollsmatch så kan man ju betta lite för mer spänning skull. Det är kul. Sen brukar jag spela blackjack ibland, det är idiotiskt. Såklart, men det gör jag bara ifall det inte finns någon games. Ibland är det så. Man sitter på alla no-limit-bord och ingen kommer in och vill spela. Det blir lite blackjack på nätet ibland. Men hur ser du dig själv? Ser du dig själv som helt spelförstörd? Ja, egentligen. Faktiskt. Jag menar, jag behöver inte gå och spela blackjack egentligen. Det är inget tvång, om man säger så. Men du gör det? Ja, jag tycker att det är kul ibland. Det är därför jag gör det. När det inte och finns du säger spel. Att det är idiotiskt? Ja. Ja, det är det. Det är mest för spänningen. Spänningens skull. Trots detta så tror många att Turitz om några år kommer att vara ett av Sveriges stora pokernamn. L is for the way you look at me. O is for the only one. So dealers, shuffle up and deal. Under VMs två första dagar såg alla de som vi valt att följa ut ur tävlingen. Åkte du ut? Ja, nu är det färdigt. Nu är det färdigt för den här gången. Som för en sekund där så var jag helt överlycklig. Tänkt. Nu dubblar jag upp tills jag såg korten. Jag kom fel in i potterna. Varför händer det här med mig?
Går det någon turnering ikväll eller? Nu är jag revanschsugen, höll jag på att säga. Ja, det är en tävling på Bellagio här som börjar med en halvtimme, $1,000. Så att, det är bara gasa på. Man kan bara gasa så i en uppförsbacka, inte så. Då åker du vidare och spelar på honom. Nej, det gör jag inte idag. Man känner att det är nu slutar med det här. Jag ska aldrig mer spela på. Vi vill bara ta nya tag, nya tävlingar och så. Det går ju tävlingar 3 dagar i rad här efter nu. Den här main event. Skulle du iväg direkt någonstans med? Ja, jag funderar på det. Jag ska åka till Bellagio. Det börjar en $1,000 tävling där nu om en 25 minuter. Du ska inte ta smälta in den här... Ja? Du ska inte smälta den här tävlingen först. Ja, men det har jag gjort nu. Men, nya potter väntar. Las Vegas, det är ju fantastiskt. Nya potter och nya spel. Att aldrig behöva ha en tråkig sekund. Hallå! Hallå, hallå. Nu sitter jag i taxin här. På väg till Rio. Mm. Ja, kan han tala om den. Den är trevlig, 200 meter option.